Då så, rask till skydd, därför att det här är uppvärmningsrundan och då skjuter alla på alla utan. Nedkämpad. Aj. Nej, jag tänker inte bråka med dig igen. Hus rakt fram. Bryt vänster. Nedhållande eld. Fortsätt. Hej då. Antingen så är mina motspelare fullständiga idioter eller så är det jag som håller på att bli bättre på det här. Det ena utesluter i och för sig inte det andra, inte i det här läget, men... Lång warm-up den här gången. Vi kollar om vi kan stjäla Lighthouse igen då. Jo då. Man kan alltid citera Team Rocket i CSGO. Det tas ner precis där på taket. Jaha, det fick vi inte. Men det låg fina saker där uppe. Det är bara det att vi kan inte öppna dem utan en kniv. Jag vet inte om det finns en kniv på vägen upp. Men vi hoppar väl dit. Ja, det där var en fallskärm. Skicka mig en kniv. Där. Tango rakt fram på plattformen där. Jag vill inte att han får syn på mig. Missiles are primed. Wave one firing is about to commence. Ja, du får väldigt gärna inte skjuta på mig just nu. Ja, jag ser honom i alla fall, så allt är grönt än så länge som man inte ser mig. Dessutom lär få, om inga, ha vapnen som är nödvändiga. Oh, sweet. Ingen lär ha de nödvändiga vapnen ännu för att skjuta på det här avståndet. Oh, herre jävlar, 15 skott till ett pumphagel. Vi tar oss härifrån nu. Jag får lite déjà vu av det här.
Ja, den där saken får väldigt gärna fortsätta skjuta på någon annan. Det här var en pistol. Trevligt. Tack! Åh, trevligt. Då behöver vi inte betala för armor och helmet. Rött hus där uppe. Oh, ammunition. Sweet. Ammunition och lite C4. Den här jäveln var jäkligt nära på att plocka mig också. Vi tar det försiktigt här uppe. Där. Han går rakt fram. Vi försöker smyga efter honom snarare än att... Där rök en till. Six enemies remaining. Vi tar oss ner igen. Five enemies remaining. Fyra kvar. Oh fuck! Den där saken vill vi inte leka med igen. Men vi kanske kan använda den. Jag menar, om den täcker ena hållet och vi täcker andra. Ja, vi har inte ens någon satellitsignal här nere alltså. Nej, men den där saken går att ta sig förbi enkelt dessutom. Men om man inte vet det. Så kanske vi klarar oss lite bättre. Vad tror ni? Introducing new supplies to the experiment. Okej, vi ligger i och för sig rätt långt ut nu. Frågan är bara om vi ska... Kom igen. Släpp in mig. Okej, okay, det var ett automathagel. Jag tar det bytet faktiskt. Frågan är bara, behöver vi, hur mycket behöver vi faktiskt röra på oss? Okej, vi tar risken och... Alltså, jag är osäker på hur mycket vi behöver röra på oss faktiskt. Antingen så behöver vi röra på oss väldigt mycket eller så behöver vi inte röra på oss alls. Och det finns typ inte någon större middle ground på den punkten. För vi ligger egentligen relativt nära gränsen. Det hade varit jättekul om det hade stått den här nu. Frågan är bara vart den röda cirkeln kommer att sluta sig, so to speak.
Paradrop på väg. Jag tror att den röda cirkeln kommer belöna de som befinner sig mer åt neråt om ni tittar på plattan söderut, det vill säga. Och då kommer vi vara tvungna att röra på oss. Det är inte det beslut jag vill ta, men vi kan alltid kolla vad som finns i den här förbannade supply droppen på vägen. Förutsatt att ingen annan fått en identisk tank. Jo, där har vi honom. Frågan är om han kommer åt det här hållet. Han stack in däråt. Då sticker vi åt det här hållet då. Och hoppas på att vi kan klara oss ur det här. Någon har tappat en gisslan här. Vi går för mycket åt centern. Eller för mycket åt kusten till. Okej, vi tar rött hus där uppe. Jag är faktiskt lite förvånad. Jag förväntade mig att det här huset skulle vara upptaget. Så försöker vi se till att de andra två slåss mot varandra. Det är nu jag önskar att jag vore lite bättre på CS, om jag ska vara helt ärlig. Jag hör någonting, men vi ligger också jäkligt nära gränsen här nu. En kvar. Han kommer. Jag hör någonting. Vore det inte antiklimaktiskt om vi bara dog? Jodå, han är här. Fuck yeah! Där fick den jäveln!